Ja, det var ju det. Jag tycker att den här processen har varit helt fantastisk. Det var skönt att få lov och prova olika grejer. Och det som också har varit rätt fantastiskt, det är ju att jag faktiskt gladare för mig själv nu och mitt yrke. Jag känner en stor stolthet över att vara skräddare. För att man kan hjälpa folk med deras personliga framtoning. Och det är ju ett stort plus. Eller hur? Ja, nu lämnar jag er och det här stället för idag. Det var slutet på min process. Njut livet. Det gör jag. Och tack för allt stöd och alla e-mails och alla chattbesked. Och ja, det har hjälpt mig otroligt genom det här. Känns verkligen här inne. Ha en trevlig söndagkväll. Vi ses. Hej då.